Hej, jag heter Eva och jag har fattat tidernas största lurendrejeri. Och vad jag pratar om, ja det kan ju, det är svårt, klart att du funderar över det. Men det rör sig om arbete, anställning, självanställning, liten firma. Och det handlar om vad vi får lära oss i skolan och inte får lära oss i skolan. Jag håller på med en serie videofilmer där jag tar upp sådana saker som rör många människor, som rör arbetssituationen i dagsläget. Det här med att fara runt ekorrhjulet, inruta tillvaro, rutiner upp på morgon, till jobbet, vara på jobbet, hem på kvällen och sen några timmar framför tvn och somna och sen upp igen nästa morgon. Är det verkligen det vi letar efter? Är det verkligen det vi vill ha? Jag har fått flera frågor, frågeställningar som rör just arbetsmarknaden idag. Och i de här videofilmerna så läser jag upp de här frågorna. Och jag ger också handfasta råd hur man kan göra för att lösa sin situation. Så här är en fråga. Jag har ledsnat på att byta tid mot pengar och jobba efter det schema som min arbetsgivare bestämmer. Jag vill själv disponera min tid och hur mycket jag tjänar och jag vill ha semester när barn har skola och inte när chefen säger att jag får. Finns det en lämplig företagsprofil åt mig? Ja, det finns en lämplig företagsprofil åt dig. Det är roligt att du själv söker efter nya alternativ, nya verksamheter. Och det finns faktiskt. Det här kommer vi till när det är drejeriet som jag berättade om. Vi tror att vi måste jobba, vi tror att vi måste ha en anställning, att vi måste ha ett tryggt jobb, att vi behöver en chef och för att vi ska klara oss. Men vi är tränade arbetsmyror. Vi har fått lära oss att det är så man ska göra. Du ska gå i skolan, skaffa bra betyg så du får ett bra jobb. Klart slut. Och vi får inte lära oss att man kan klara sig själv. Att man inte behöver byta tid mot pengar. Att man kan få pengar att jobba för sig själv.